Ay. Ay. Jag menar inte det värsta att bli mörkt ute, ka. Nej. Alldeles har jag medlar för det. Det är fint att kämpa här, ka. Nej, inte det. Ja. Sånt. Oj, oj, oj. Uansett, this is me for the night. Oj, fått snö i sovpåsen. Ja. Nej, kanske vi har bedre flax i morgon tidlig, ja. Det är ju en dag i morgon också. Julkörsken må ju vara en plats, ja. Men, det får vi tanke på i morgon. Nu ska jag tanke på mig och få mig lite kvill. Här, ute i skogen.